Ja, välkomna allesammans hit till sosse.tvs julkalender 2011. Och vi som sitter där, gör det som vanligt, det är Nisse. Och så är det Roffe. Och vi vill också säga till er förresten, god morgon, god middag eller god kväll. Vi vet ju inte när ni tittar på oss. Idag så ska vi väl fortsätta egentligen, Nisse, att dela ut julklappar i samma anda som vi gjorde igår. Ja, idag ska vi dela ut fredspriset. Oj, största priset av dem alla. Fint var det väl. Det ska vi ge till facket, arbetsgivarföreningarna. Det är väldigt stort pris, en stor kartong. Ja, det ska det vara. Tänk alla fredsavtal som de har skrivit. Ja, fast, det kan man. Och fast facket hela tiden får kritik för att de är så bråkiga. Tänk om hela världen kunde fungera lika bra, ni ser. Titta på liberala i USA. Ja, ja. Som är så fördom för alla liberaler. Som är ute och bombar världen istället för att skriva fredsavtal. Till då, facket och arbetsgivarna. Här får ni någonting verkligen. Det får Nobels fredspris för den strävan som ni håller på med att skapa fred och ordning, inte bara i arbetslivet. God jul önskar sosse.tv.